Sen ligger Djurgården och Gröna Lund och Skansen. Här borta ligger Vikingseminarien. Här ligger Bosfjäll. Vi kan filma där igen. Vi hinner. Nu är vi till Vikingseminarien som ligger ute på jul ute här i Skepps. Här får man både gå och cykla. Här är gångbana och den där är cykelbana. Här har vi båtarna som går till Tall, till Mariehamn, Helsingfors, Åbo. Och Birka går till Mariehamn, Visby, Bornholm, Höga Kusten, Ystad, alltså nere i Österlen, i Skåne. Och jag läser ta sig till terminalen med buss ifrån Slussen. Eller gå som jag gör. Det tar så lång tid att gå till Vikingseminaren. Här är seminaren. Här kan man även åka med bil. Det står där på skylten när båten avgår. Eller så kan man kolla i mobilen. Om man har en mobil. Här har man en bajampen. Så här man kan baja. Behöver. Om man vill bajsa det. Eller nödigt taget. Här har vi där båtarna går med Viking. Jag kommer filma en resa som jag filmar. Så jag kommer åka till Åland nu på måndag. En dagskryssning med jobbet. Jag kan inte filma hela resan, men jag kan filma en del av resan. Det är lätt att ta sig till terminalen ifrån Slussen eller gående. I Slussen går alla bussar till Londonviadukten som går till Nacka, Orminge och Värmdö och ut till Saltsjöbaden. Här kommer bussarna som går till Slussen, 401 och en annan buss som är i trafik. Även vikingabussen kan du ta till Vikingterminalen, du som inte bor i Stockholm, du som bor i andra ställen i Sverige, som i Malmö, Göteborg, Östersund, Åre, Nälden, Uppsala. Tidigare så gick det bussar och det till Kappelskär. Men nu går inga bussar till Kappelskär längre. Det går vissa båtar till Kappelskär. Men de går inte till Mariehamn. De går till Långnäs på Åland. Och vidare sen till Åbo
Silvia. Nästa vecka är den 3 juni redan. Snart är det midsommar. Och se. Jag har fått lite sån här hundkex som har redan kommit upp. Här går en utländsk båtar också. Som den här. Som står här framme. Här uppe går man till terminalen. Och till båten. Jag kommer filma lite mera. Sen på måndag. När jag kommer göra en film på Ålandsresan. Och så kommer jag berätta om vad man ser. Det kommer jag veta efteråt. Men det här blir en inför film. Inför resan till Mariehamn. Till Åland med jobbet. Så det kan bara gilla och dela. Och tryck gärna. Och tipsa eller vänner. Vänner. Släkt och vänner. Och det. Att gå in på min YouTube-kanal. Det blir en film bara om resan till Åland. Jag kommer inte göra en del 2. Det här blir en del om resan, om inför resan till Åland, Mariehamn. Med Viking. Ni kanske kommer ihåg Viking Cinderella, Ålandsbåten som gick på TV. Som många känner igen ifrån den här. Ni som inte bor i Sverige eller det kan ta sån här. Här finns ett museum på engelska och på svenska. Och även kartor där i Stockholm. Här finns även toaletter om man behöver gå in. Här kan man även stäcka in väskor. Här kan man även byta biljetter med Birka och Viking. Nu går till Viking Gotland härifrån också. Här kan man ha både på tyska, svenska, engelska, estländska, finska och franska. Och här så avgången med båten. Och här står också det fakta om Viking. Här kan man också beställa det om man inte vill betala i appen. Här
Han har varit en glory som jag kommer åka hem med. Den är en finsk båt. Här kommer jag vara om en vecka. Här kommer jag åka mig in på båten. Checka in. Observera, man får inte ha med sig mat eller dryck. Eller ha med sig raketer eller ha med sig pistoler på båten. För säkerheten. Gillar videoklippet? Tryck gärna som upp. Tog i klockan. Prenumerera på min kanal. Ta hand om varandra och var snabb hos varandra. Så ses vi i nästa film. Här kan man väl låsa in sina grejer. Och det kostar pengar tror jag att låsa in. Här ser jag också samma sak som nu var. Grönlund. Både på svenska, engelska, finska, estländska och tyska. Här står ett utsiktsplan också. Här kan man även köpa godis och läsk. Men observera att de tappar kort. Här kan du vänta på båten också innan du åker.